I Göteborg premiärspelade Frölunda och Linköping. Båda lagen mönstrade ordinarie lag, så när som på Frölundas Fabian Brunström, som visade sig inte vara administrativt spelklar ännu. Första perioden präglades av utvisningar för gästerna, vilket förstås förde med sig att Frölunda höll i taktpinnen. Linköpings målvakt Christian Engstrand, han fick 18 skott på sig under första 20 och visade stor beslutsamhet och tog alla. Per Fredrik Eriksson i bra läge. I andra drog hemmalaget på sig några utvisningar och Linköping fick chansen i nummer ett överläge. Man har ett gäng vassa spelare i den spelformen och Carl Söderberg satte 0-1 8-26 in i mittperioden. Det blev betydligt bättre fart i matchen nu och Linköping skapade mer. Andreas Jämtin är 2-1 läge, men Frölundas nya målvakt Julius Hudacek räddade. Bortaledning alltså inför tredje perioden, där Magnus Kahnberg efter 7 minuter fick det här läget. Pucken i stolpen. Frölunda visade sedan en blotta i markeringsspelet framför mål. Robin Figrin fri, men lyfter den över Hudacek och över målet. Linköping tog lärdom av den chansen. Bara någon minut senare var det tomt igen framför mål. Den här gången Per Albrandt och den här gången betyder det 0-2. Framspelningen från Söderberg. Med 4 minuter kvar fick Frölunda chansen i powerplay och det tog ett tag, men nu sprack Engstrands nolla. Magnus Kahnberg trocklade in pucken. Hoppet tändes hos hemmalaget och slutminuten blev dramatisk. Man försökte gång efter annan att forcera in pucken. Henrik Tömmernäs med det sista läget. Men Linköping höll undan och kunde med glädje klappa om Engstrand, som gjorde en mycket bra insats mellan stolparna.